5, 4, 3, 2, 1. Kör. Start 300. Krön. 3 höger plus halv lång. 80. 4 vänster minus över krön. 120. Fem vänster över krön till 5 höger minus 50. Krön 150. 63 vänster minus halv lång. 60. 4 vänster plus nyper något till 2 höger plus extra lång. 80. Ja. Det är 2 höger plus extra lång. 80. Fem vänster nyper 4 plus 150. 4 vänster plus 150. 5 vänster över litet krön nyper minus till krön 200. 5 höger minus över krön, nyper 4 plus 180. 5 vänster plus över krön 120. 6 vänster över krön 200. 4 vänster plus 120. Sen 3 vänster minus 100. Kort öppen 1 vänster i vägskälen. Öppen 1 vänster i vägskäl 80. 4 höger minus öppnar halvlång nyfet. Dra i spaken, dra i spaken. 4 halv minus 30. Sen sen 3 vänster plus över litet krön 50. Kort 4 vänster plus 100. 4 höger 200. Ja, här är 4 höger. 200 här först. Öppen 1 vänster i vägskäl. 1 vänster i vägskäl 30. Två höger nyper till 3 vänster minus 60. 5 höger minus till 4 vänster upp 50. 3 höger över krön till 5 vänster 40. 2 höger. Till 3 vänster plus över krön. 5 höger upp till sen 3 vänster plus över krön. Upp till 4 vänster minus över krön. Till 3 höger nyper upp 60. 3 vänster plus 40. 3 höger minus nyper över krön 50. 4 vänster 50. 4 vänster 50. 5 höger minus över krön 50. 5 höger till eller över krön nyper 2. Nyper 2 över här. Krön kinks 120. 6 vänster till lyft 60. 6 höger över krön till 6 vänster över lyft. 6 vänster över lyft sa vi väl. Ja. Höger. Ner 64 vänster plus till 3 höger plus över krön. Oh. Till håll höger över lyft 60. Ja. Krön 50, 4 vänster minus. Ja, 4 vänster. Ja. Till 4 vänster plus över krön. 80, easy. Krön ner i 3 höger minus 50. Sen 2 vänster. Upp till 5 höger över krön. Ja. 50. Ja. 5 vänster över krön. 40. Ja. 4 höger minus. Höll inner över krön. 60. Ja. 5 vänster. 50. 4 vänster minus. Öppnar och håll in över krön. Ja. Till 4 höger. Nyper 3 över krön. 60. Ja.
höger minus över krön. Nyper 4 över krön. 40. 3 vänster plus upp till krön. 3 vänster plus. Till easy. 4 höger plus. Ner över krön. Ja. Nyper 3 minus 50. Kort 3 höger minus över krön. Är det här då? Ja. Till 3 vänster. Nyper 2 plus över krön. Till 2 höger plus. Nyper i 4 vänster över krön. 53 vänster minus 60. Sen 2 höger plus över krön. Halv lång. Easy. Nyper minus över krön. 80. Vänster plus nyper något över krön 80. 5 vänster minus över krön. 54 vänster plus upp. Easy. 2 höger nyper minus. 2 höger nyper minus. Ner över krön. Upp 60. 5 vänster över krön. Till 5 höger minus över krön. 50. 5 vänster över krön 80. 5 vänster över litet krön 50. 4 höger plus. Till 4 vänster plus lång nyper 80. Hur har jag gått? 5 höger i sin nyper hårnål i vägskäl. Ja, men vilken väg. Nu åker du fint. Nu åker du bra, Micke. Nu håller vi i det här, nu håller vi i det här. 150, fint, fint. 150. 5 vänster minus extra lång nyper 120. 4 höger plus till krön 350. Vad försöker du nu? Ja, det går fint. Krön 350. Krön 120. Vilken väg? 3 höger plus där borta sen 60. 3 höger plus 60. Krön 60, 4 vänster 180. 4 vänster 40. Ja. Sen 3 höger plus 150. 40 bort emellan och den. 4 vänster. 4 vänster hög. Sen 3 höger plus. Oh! Åh, rått, fy fan! 150. 6 höger 150. Sladd. Ja. Nej, ta öppen ett vänster. Ta lugnt här nu, ta lugnt. Ja. Öppen ett vänster i vägskäl här. Ja. Ja, ni, kör nu, kör nu, kör. 80. Krön 60. 4 höger plus 250. 6. 6 höger över krön. Ja. Jag är säker. Halvlång, nyper 4 plus. 150. 5 höger över krön. 100. 5 vänster extra lång över krön. I sin nyper 3. Det är inte för det. Ja, lång då. Ja, lång. Ja, förlåt. Oj. Nyper 3, 120, 2 höger plus 50, bro. Det är 2 höger minus, 1 vänster i vägskäl efter det här. 1 vänster och 200. Ja, håll tight. Då bra, bra, bra. 4 höger plus lång, nyper något, 150. 45 vänster, nyper 3 plus, halvlång, 150, 5 höger, 200, 5 vänster minus, 200, 5 höger minus, 200, höger över litet krön 300. Åk i spara så går det fort. Vad var det här? Ja,
Fem höger över lite krön, 300. Fem vänster över krön, 150. Hur går det, ingen mer? Nej, det är så den ska gå. Fem vänster över krön. Ja, det är ju måste. Fyra höger minus halv lång, 300. Lite här, ja. Litet krön 60, 5 vänster över gupp, nyper 3 plus, 5 vänster över gupp, nyper 3 plus, 60. Sen, 2 höger plus halvlång 40, 4 vänster minus 50. Ja, vad fint. 4 vänster minus 50, 4 vänster 120 efter det. Höger minus över krön, 100. Till 4 höger minus, öppnar halvlång och nyper 2 minus i vägskäl. Nyper 2 minus i vägskäl. 60, 5 vänster 60, krön 50. 4 vänster minus 50, 4 höger plus 200. 4 höger plus 200 här. Håll i. 4 vänster minus 200. Brukar bröst lite senare. Håller i. 5 vänster. Det är 5 höger minus över krön 100. Sen har vi 4 vänster plus. Till 4 höger plus 50. 3 höger över krön. Öppnar över krön 120. Krön till 120. Ja. 2 vänster minus. 2 vänster minus. Take it easy. 80. Det är trångt. Det kan vara trångt. Ja. 4 höger. 60. Litet krön 50. Öppen 1 höger. Öppen 1 höger. 80. Höger över krön 60, 5 vänster halvlång, nyper minus, ja, till 4 höger 40, 2 vänster plus, 2 vänster plus, 120. Bra, nu går det gött mycket. Krön 120, 5 höger minus, extra lång, nyper något, 80. 4 vänster plus, nyper över litet krön. Kinks 300. Krön till 5 vänster plus. Det här är bästa vi till Lino. 100, krön 200. Ja. 5 vänster, 80, 5 vänster minus. 100. Och fullt på femra. 6 vänster 120. 3 vänster minus nyper smalt. 120. 6 höger. Kinks 82 höger minus öppnar halvlång. 2. Håkis bara. Ja, försöker. 83 höger över krön. I 5 vänster lång över krön. Åh, fint. 80. 5 vänster minus easy. 40. Öppen 1 höger i vägskäl. Öppen 1 höger i vägskäl. 100. Kommer runt. Ja, bra. Det är fint, det är fint. Sen 2 höger plus 40. 3 vänster minus lång. 40. 2 höger plus 120. 6 höger över krön. 150. 6 höger över krön. 150. Då har vi 3 vänster minus över krön. 250. 3. Det går så jag står på för helvete. Då litet krön till 4 vänster plus, nyper öppen 1 i vägskäl. Ta försiktigt.
öppet ett i vägsträversen. Ja, det går ju 50. 5 höger, 80. Fyra höger plus 120. 3 höger plus 100. Eller vänta, det blir fel. 3 vänster plus 100 här då. 4 höger plus 40. 3 höger. 3 höger efter 80. 4 vänster öppnar och nyper 3 plus 200. Höger över krön 44 höger minus 50. 4 höger plus nyper 2 plus. Nyper 2 plus. Och nyper till 3 vänster minus. Till 5 höger. Till 6 vänster 50. 6 höger ner över lyft 200. Sen sex höger ner över lyft 200. Litet grön 100. 5 vänster lång nyper 4 plus 100. 5 vänster lång 4 plus. IC 5 höger över 2 grön. Ner nyper 2 plus. 82 höger minus 40. Sen 2 vänster. Till krön 5 vänster minus 60. 3 vänster minus ner över krön. 3 vänster minus. Krön. Ner till 5 höger. Oh. Sen öppen 1 vänster. Sen öppen 1 vänster där borta sen. Ja, inga jätteväl. 150. 4 höger minus över krön 100. 4 vänster över krön 150. Krön 40. 3 vänster plus 80. Vad sa du? 3 vänster plus 80. 3 vänster. Krön 80. Ja. 80. Krön 80. Krön 60. 4 höger plus över lite krön 50. 5 höger minus krön. Lång nyper 3 plus. Ja. 5 vänster minus 150. 4 höger plus över krön nyper 80. 4 vänster över krön 120. 4 höger plus 100 krön. Vänster minus lång nyper 4 över krön 80. 100. 4 höger plus lång nyper något 80. 5 vänster 50. 5 höger 80. 4 vänster nyper över krön 40. Det är långt kvar. Nej, vi har snart i mål. Håll i. Vi kommer i kappen. Men håll i. 6 vänster till 6 höger. 100. 5 höger minus till mål. Håll på. 5 höger minus till mål. 50. 5 vänster minus. 5 vänster. Jävlar. Det gick det gött. Fy fan. Fan, det rös för över hela kroppen. Och vägen. Ja, det är ju helt overkligt. Ja, det här är det underbaraste jag har kört i vinterväg i hela mitt liv. Åh, herre jävlar. Fan, med världens snus direkt efter det nu.